fastnar fingrarna, för fjällen är väldigt sträva och det gör att den kan vara lite vass att hantera. Och ögonen är nästan som speglar. Man tittar den djupt in i ögonen, så är det som att se en spegel, och det tyder på att den har ögon som ska samla mycket ljus. Och den sista i vår insjögrupp, det är en abborre, och den känner vi lätt igen på den höga abborrfenan. Har ju den som skydd, för det är svårt för en gädda att äta en abborre som har en uppspärrad fena. En mjuk fena här bak. Och de karaktäristiska orangea fenorna, både bukfena, analfena och stjärtfena, har lite orange på sig. Abborren kan man också klappa åt det hållet, men inte baklänges. Då blir den väldigt sträv, precis som gösen. Och om jag håller en abborre och en gös, nu var det olika storlekar på dessa, men om man jämför en abborre och en gös så är den väldigt lika i utseendet. Makrill och sill, historiskt sett en mycket vanlig ingrediens i vårt matutbud, framförallt i kustsamhällena. Och källa till stor rikedom för många under de stora sillperioderna. De ingår i en grupp fiskar som internationellt kallas för blåfiskar. Och det är nog mest för att de är lite blå, både till yttre färg men också insidan på köttet. Inte helt vitt, utan det är lite gråblått, nästan till brunt ibland. Det är alla frisimmande fiskar, de är alltså inte knutna till botten. Det här är nog en fisk som de flesta känner igen, det är våran fina makrill. Som du ser så är den grön och svartfärgad på ovansidan. Den har också en blank mage. Den är nästan osynlig, den här simmar i havet. Den är också väldigt strömlinjeformad. Här på ryggen har den en liten ryggfena, den kan fälla ner i en liten slits. Då blir den precis som en torpedformad fisk. På stjärten har den små styrfenor som den kan ställa till höger eller vänster. Och fisken simmar nästan hela livet med öppen mun, och det är för att sila plankton från vattnet. Vattnet går då in i munnen och kommer ut genom fiskens gälllock som finns på varje sida. Den här fisken känner de flesta som kanske färsk makrill, eller makrill i tomatsås, eller rökt makrill. Det finns ju nästan alltid i fiskdisken. Nu har vi flyttats ut till den här fantastiska, fina miljön, och i våra lådor idag så ligger det sill. Det här är en av de fiskarterna som vi fiskar mest av i Sverige. Och just den här sillen, den har gått i hela sommaren och hösten och ätit sig tjock och fet och fina magen. Den kommer naturligtvis i lite olika storlekar. Vi ser en stor sill och en liten sill, och när man filerar dem så blir det sillflundra. Den här lilla sillen, den liknar också väldigt mycket en strömming. Strömming och sill, det är samma art men olika stammar. Och strömming kommer från östkusten medan sillen kommer från västkusten. Och när man filerar dem här så skiljer man på strömmingsflundra och sillflundra. Sillen är väldigt hal och klappa åt alla håll och kanter, också på buken. Därigenom kan man skilja sillen från nästa fisk som vi har med oss. Det är skarpsillen, och namnet kommer faktiskt av att den är skarp på buken. När man klappar skarpsillen så är den len åt alla håll och kanter förutom just på buken här. När man drar fingrarna tillbaka så här så är det vasst, och det är fjällen som bildar den här vassa kölen. Det här är en fisk som man gärna gör ansjovis av. Och ni ser att här har jag en läcker låda full med fin skarpsill. Och den är faktiskt ganska läcker att äta färsk också. Man steker den med lite rågmjöl på. I våra vatten finns en mängd fiskar som man inte kan placera i någon speciell grupp, men som är utmärkta matfiskar. Ilona ska berätta om några. Nu har vi plockat ihop en del lite udda fiskar som var och en har sina kvaliteter, men som man får lära sig känna igen och inte ha någon gruppering. Sjuryggen, den har 7 stycken ryggar. Man får titta ganska nära på den för att se de 7 ryggarna. Där har vi en rygg, 2, 3, 4, 5. 6 och 7 stycken ryggar. Nu är det så att de här delas upp i hanne och hona. Hannen, som kallas stenbit, den äter man gärna. Den har inte så mycket kött i sig, för mycket av det här är tjockt skinn och lite geléaktigt. Men drar man av skinnet så blir det en fin liten grå rygg som är alldeles utmärkt att äta.
Honan som då kallas kvabbsor, den tar vi rommen av. Och då kallas den inte för kvabbsorom, för det låter inte så väldigt gott. Utan man kallar den för stenbitsrom. Under magen här så har stenbiten och kvabbsorn en liten sugplatta. Och det är omvandlade bukfenor. Så det ser ut nästan som en liten gul diskpropp som sitter under magen där. Och stenbiten och sjuryggen, de är väldigt starka när de har sugit sig fast på berg. Det är nämligen så att honan lägger en äggboll och så ligger hannen kvar och passar på den äggbollen till ynglena kläcks. Och ynglena ser precis ut som små grodyngel. Det här är en fisk som äter maneter. Trots att den har en sån pytteliten mun så är den väldigt förtjust i maneter. Så det är kanske en fisk som vi ska vara extra rädda om. Så slipper vi så mycket maneter i våra vatten. Det här är en typisk vårprimör, så den har vi inte året om, utan den har vi bara uteslutande på våren. Sen när de har varit inne till kusten för att leka, då beger de sig längre ut i havs och djupare. Och då pågår det inget fiske efter stenbit och kvabbsor längre. Långan har vi sen, det är den här jättestora som ligger här. Och långan har karaktären av att vara lång och smal, en kort ryggfena och en väldigt lång ryggfena. Ser ut nästan som en ål. Fast till skillnad från ålen så har den faktiskt ett skägg. Och på långan så är det ett långt skägg. Och den använder ju skägget för att känna sig fram och för att lukta. Det här är en fisk som inte går i stim. Man kan hitta den på ganska grunt vatten. Men de här riktigt stora, de lever gärna runt stenrösen och vrak. Där de har sitt eget revir. En sån här stor långa, den kan man göra riktigt lutfisk av, men idag så äter vi den mesta långa färsk. Och den långa som vi gör lutfisk av, den importerar vi från Norge. Så vi har faktiskt inget lutfisk långa fiske i Sverige längre. Det som kommer näst efter, det är en havskatt. Den här kallas havskatt eller kattfisk. Och trots att den ser så arg ut så är det faktiskt en väldigt snäll fisk. Den har mest sina tänder som är vassa för att kunna krossa sin favoritföda som är sjöborre och krabbor och kräftor. Och det gör att köttet får lite skaldjurssmak. Den har också väldigt fast och fint kött som ägnar sig åt soppa och gryta. Kanske sätta på grillpinne också på sommaren. Havskatten. Den leker också tidigt på våren eller under vintern och då blir den gärna mager. Men det här var ett relativt tjockt och fint exemplar. När man nu har ätit upp havskatten så kan man spara skinnet och göra skor av det. För det har ett av världens starkaste skinn faktiskt. Vackert i färgen är det också. Havskatten har en lite prickig, randig täckning som gör att den smälter väl in med botten där den ligger. Så det här är en ganska långsam simmande fisk och när de leker så lever de faktiskt i par. Honan lägger en äggboll och hannen passar på. Nästa fisk som också är ganska stor, det är en kummel. Och kummen den lever under dagen, lever den på djupare vatten och på nätterna så går den upp för att äta och den tycker om att äta räkor. Och är man då en kummel som ska äta när det är natt och gärna nära ytan så är det ju ganska käckt om man är mörk i munnen. Så den här kummen den är lite svart i munnen och det mesta att den inte ska synas när den öppnar munnen. Kommer man med en stor vit mun så flyr räkorna men den här svarta munnen den fångar många räkor. Och den har också vassa små tänder som man kan hålla fast sina räkor med. Kummen är en ganska långsträckt fisk. Fenorna, de är lite ömtåliga när man fiskar fisken så därför så ser de lite trasiga ut nu. Och den är mjuk i köttet när man tar i den, men när man lägger den i grytan så blir den fast och fin igen och har ett kritvitt och vackert kött. Här ligger två små knotar och trots att den har en vass fena här och en mjuk andra ryggfena så är den inte släkt med abborre utan en helt egen grupp. Just detta är en vanlig knot. På sidan här så har den en rand med vassa fjäll som det är lätt att skrubba sig på. Knoten har en egenhet, den har nämligen tre små fenstrålar. Det är inga ben utan det är
fenstrålar som gör att den kan trippa fram på botten. Och den har inte bara känsel i sina fenstrålar, den har också lukt. Så att den här går och luktar och känner sig fram med sina små ben här. Den vanliga knoten, den har små fenor och är ganska brunblek i färgen. På huvudet har den ett benpansar runt om som är ganska vackert, lite guldglänsande. Nästa fisk är denna. Det är en kungsfisk eller uer. Den har faktiskt fått tre namn. Man säger kungsfisk, uer eller rödfisk. Och det är inte en havsabborre. Många vill kalla den havsabborre för att den har just en vass fena och en mjuk fena. Utan det här är en annan, havsabborrarna är en helt annan grupp. Kungsfisken har en stor mun och det är ju ett liv tillpassat för djupt vatten. När man träffar på någonting att äta så är det bra om man har en sån stor mun så att man kan äta det med en gång. Istället för att säga att nej, munnen var för liten, jag kan inte äta. Stora ögon, det har den också för att samla mycket ljus. Och den röda färgen är också faktiskt en djuphavsfärg. För rött är ett av de första färgerna som släcks ut på djupt vatten. Så när man dyker så ser röda saker faktiskt svart ut när man kommer djupt ner. En uer, kungsfisk eller rödfisk. Och nästa, det får bli denna. Och jag lyfter fenan här försiktigt för den är sylvass och den är faktiskt giftig. Det här är en fjärsing och den har en mjuk lång ryggfena. Och på gällocket har den en giftig tagg. Det här är en fisk som lever på sand- och grusbottnar där du och jag kanske badar. I och för sig på västkusten där det är riktigt salt vatten men också nere mot danska kusten. Som man ser så är färgen väldigt vacker, turkos. Den brukar falna när den ligger på is eller när man har fiskat upp den. Och den här turkosa färgen säger mig att det är en giftig fisk. Det säger helt enkelt håll dig borta. Den ser nästan munlös ut men ganska sur och den har en stor mun som gör att den, när den ligger stilla och väntar på sina byten, kan göra ett snabbt vispande framåt och suga in sina byten. Så det här är en riktig liten luring. Det här är faktiskt en fisk som jag inte skulle vilja möta när jag var ute och dök eller snorkla en dag, för det är en riktig bjässe. Det är en marulk, den vägde 18 kilo och de kan väga 50 kilo. Utmärkande för marulken det är att den är ful. Många gånger så ser du bara i handen så ser man bara svansen. Och det är inte för att den är så ful utan det är för att huvudet som är 2/3 av kroppen tar så mycket plats. Ibland när det är en sån här stor marulk så kan man ta vara på kinderna. Det blir som stora köttmedaljonger. Det är en fisk som har ett väldigt fast kött så den används ofta till soppa och gryta och grillpinne. Till sist ska vi titta på våra skaldjur. Delikatesser som kräftor, ostron och hummer. Havets guld som det ofta kallas. Tradition och fest är ord som passar i detta sammanhang. Ja, nu har vi dukat upp ett fantastiskt skaldjursbord här. Och det mesta av det vi har lagt upp finns att få tag i hos välsorterade fiskhandlare. En av de sakerna som de flesta känner till och som många sommargäster faktiskt plockar på sommaren, det är de här blåmusslorna. Och när man lagar till blåmusslor så är det att se till att man får sådana som är stängda. När de dör eller när de börjar dö så börjar de glappa på det här sättet. Och om man då vill fråga om de är levande så kan man knacka dem lite i bordet och då ser man att de stänger sig. Då är de levande. För att självdöda blåmusslor ska vi inte äta. Går man själv på stränderna och plockar, men också hos fiskhandlare, så kan man köpa den här hjärtmusslan. Den har ett tjockare skal än blåmusslan, men den är väldigt fantastisk att lägga i en pastarätt exempelvis. Fin dekoration. Och de här musslorna, både hjärtmusslan och blåmusslan, ska man skölja av ordentligt, för de kan vara lite grusiga precis när man har fått dem. Näst efter det har vi vår fina kammussla. Och det här är ju ingenting man plockar själv utan de lever på en 30-35 meters djup här i Sverige. I Norge där vi ofta får dem ifrån så handplockas de utav dykare.
Och det är en ganska exklusiv produkt när man har dem med skal på, men de finns att köpa både färska men också frysta utan skal. Och kammussla, den går att äta både rå men också tillagad. Sen kommer våra ostron, och jag har tagit med två olika typer av ostron. Det här runda, det är vårt svenska ostron. Och man kan tro att det ligger så här på botten, men det gör det faktiskt inte, utan det ligger med den flata sidan uppåt i det vilda. Och de plockas utav dykare, eller så skrapas de upp från botten också. Men det är inte alla som får lov att plocka ostron, utan det är bara den som äger fiskevattnet runt omkring som får lov att göra det. Så att plocka ostron, det är inte till för alla. De runda svenska ostronen, de skiljer man gärna från de franska ostronen. Egentligen heter detta ett japanskt ostron, men man odlar dem i Frankrike, så därför så kallas de ofta för franska ostron. Fortsätter vi med våra fina räkor. Jag har tagit med flera olika räkor för att visa olika stadier på räkorna. Den första jag vill visa, det är faktiskt den här, och det är en räka som precis håller på att kläcka ut sin rom. Den är kokt ombord på båten, så därför är den lite hopkrullad och rosa i färgen, men de är ganska rosa, lite genomskinliga när man fiskar dem. Om jag viker upp stjärten här så ser man att här är fullt med massvis små yngel, och i varje litet yngel så ser man ögonprickar. Och de här kläcker ut i februari, mars, april någon gång, och då blir hela havet fullt med pyttesmå räkebarn som utgör mest mat till de andra fiskarna och skaldjuren som är i havet. När räkan har kläckt ut rommen, då är ju den helt tom på undersidan. Då ser den ut på detta sättet. Och om jag viker upp den räkan så ser man att det är ganska mycket plats under räkans mage här. Där är rommen som har legat. Men nu har ju all rom kläckt ut, så därför har räkan varken rom på magen eller rom uppe i huvudet. När den har rom uppe i huvudet så ser man en orange klump som ligger där, och det är den här obefruktade rommen. Den rommen som ligger på magen, den är befruktad och den läggs ut först i oktober-november. Så de går och bygger upp huvudrom uppe i huvudet nu under hela sommaren. Nu när de inte har vare sig rom på magen eller på uppe under skalet här, så går de och äter, och beroende på vad räkan äter så kan den bli väldigt svart i huvudet. Här uppe ligger mage och lever, och när man fiskar räkorna och kokar den så blir det här svartfärgat, och det kan se lite oaptitligt ut. Men det är ingen fara, utan det beror helt enkelt på räkans livscykel. Här ser vi en räka som inte har så mycket mat i sig, och här ser vi två räkor som har gått på områden där det har varit väldigt mörk mat att äta. Så det är ingen fara, de här räkorna är färska, långa fina antenner och blanka i utseendet. Våra svenska havskräftor är också berömda faktiskt i hela Europa, och håll med om att detta var en fin storlek. Den är fortfarande lite levande. Vi fiskar både med trål och med bur. Och det är klart att när man trålar så blir de lite tilltuffsade, men när man fångar med bur så blir de ofta levande, och lite större sortering på dem också. Det här är en hanne, kraftiga klor. Och om jag vänder på den här kräftan så ser vi att han har ben att gå med. Så har han ben att simma med. Och första paret simben på en hanne är långa och hårda. På det sättet känner man lätt igen att det är en hanne. Dessutom har han på varje led en vass tagg. Den får man gärna ont i tummen av när man skalar havskräftor, och då vet jag att det är en hanne. Honorna kan man känna igen på flera sätt. Och det första sättet är ju faktiskt det allra enklaste, nämligen att de har massvis med rom. Det här är en okokt kräfta, alltså en rå kräfta, och därför är romen fortfarande grön. Det är först man kokar den så den blir orange. Den här honan, den har också ben att gå med och ben att simma med, och bär romen på sina simben. Om man tar en hona som inte är rombärande med befruktad rom, så kan man titta på denna. Den är lite grön uppe i huvudet här. Det är den obefruktade romen som ligger där. Och den ska ju befruktas och läggas ut på mage. Och vänder jag honan om så har hon ben att gå med,
ben att simma med. Och första paret simben är bara två små smala trådar. Och dessutom är hon alldeles slät på magen. Det sista skaldjuret som ligger på våran skaldjursbräda, det är ett av de mest kända och eftertraktade. Och den här fina hummern, jag börjar faktiskt med den lilla. Det är en svensk hummer, de är lite mer svarta i färgen. Just nu har vi ett minimimått på hummer, så att hummer som har ett mått som mäter 8 cm från ögat fram till bakkanten här, om de är mindre än så, så får du inte lov att fiska dem, utan de små ska vara kvar i havet. Och dessutom får de inte lov att vara rombärande, men det är svenska regler. Andra länder har andra regler. Om jag vänder på hummern så ser vi att hon har precis som havskräftan ben att gå med, ben att simma med. Och här, om man tittar på första parets simben, så är det bara två små smala trådar, och då kan jag förstå att detta är en hona. Hon har också jämförande ganska små klor. Det ena är en saxklo, den är lång och smal. Det andra är en krossklo, den är bred och tjock. Hon är ofta lite bredare om stjärten också för att kunna bära mycket rom. Och var väldigt pigg. En hanne har jag också tagit med mig. Han var något större. En kraftig krossklo och en långsmal saxklo. Om jag vänder på honom så har han ben att gå med, ben att simma med. Och första paret simben är långa och hårda. Då vet jag att det är en hanne. Och eftersom jag har inte satt några gummiband runt klorna här, så får jag passa mina fingrar lite, för de är väldigt pigga när man vänder på dem så här. Långa antenner också. De här humrarna, de blir orangea när man lägger dem i kokvatten, och det är faktiskt en regel som säger